Jag står här på kajen i Göteborg och ska prata om kran-OCR. Varje container är unik, har ett eget identifikationsnummer. OCR läser av det här numret och talar sedan om för systemet N4 att nu har den här containern kommit, den är lastad eller den är lossad och så vidare. Man skulle kunna likna det vid när man själv går till en mataffär, skannar sina varor och går ut genom kassan och betalar. OCR fungerar i stort sett likadant. OCR är ju ingen ny teknik. Vi använder det till exempel redan i våra gater. Att vi nu installerar OCR på våra kranar är för att vi ska få bättre kontroll och optiskt kunna kontrollera godset tidigare i processen. Dessutom finns det en potential att förbättra säkerheten, dels genom att separera människa och maskin ytterligare, men också ihop med Auto-Flightpath. Auto-Flightpath är ett annat system som man kan likna vid en autopilot i ett flygplan. Start-stopp sköts manuellt medan resten sker automatiskt. Tillsammans skapar dessa två system en bättre arbetsmiljö för våra medarbetare. Fördelarna med det här systemet är att vi kommer ha alla eventuella skador dokumenterade. Och vi kommer också på ett systematiskt sätt kunna upptäcka eventuella avvikelser. I dagens konkurrensutsatta värld så är information jätteviktigt. Den som har bäst information och kontroll på sina flöden vinner i längden. Vi tror att OCR kommer kunna effektivisera kundens varuflöde. Att man har mer och bättre och mer tillförlitlig information kommer hjälpa kunderna att ta rätt beslut framåt. Och det är också något som vi kan komma att använda för framtida intäkter, det vill säga hur vi säljer digitala produkter och så vidare till våra kunder. När vi väl har ett fungerande system så kommer våra kunder kunna förvänta sig bättre kvalitet och en stabilare leverans där mer information kommer finnas dokumenterad. En bättre kundupplevelse helt enkelt.